Perfekt, så där. Välkomna till Erik Penser Bank. Idag har vi Johan Bennersten från Seafire här med oss som vi ska ha en intervju med. Välkommen Johan. Tack. Du, jag tänkte börja fråga lite angående Nordbutiker här. Hur det har utvecklat sig den senaste tiden och hur det ser ut framöver. Just det, vi har haft en fantastisk säsong. Vuxit över 20%. Och under kvartal 3 så minskar det om tillväxten till 6%. Och mycket har att göra med att ett antal av våra nyckelprodukter blev slutsålda. Mm. Vi har haft leveransförskjutningar från våra leverantörer. Vi bygger dem i Portugal, cyklarna. Och framförallt där som vi tappade försäljning. Mm. Men du ser att du kan komma in? Absolut, så det kommer in. Så att de vi skulle haft i somras kommer in nu i december. Och det, då, säsongen är ju lite grann klar, va? Men vi har ju den till nästa år. Så man kan väl säga att vi har ändå parerat coronasituationen ganska väl. Vår oro inledningsvis i januari var ju att vi skulle ha brist på ett antal produkter. Men det kom först, kanske man ska säga, i september. Mm. Så att vi har parerat det väl, vi har kunnat höja priserna, få en bra lönsamhetsutveckling. Och vi får in grejerna och de kommer vi sälja till nästa säsong. Kommer ni öka lagret då inför nästa säsong? Ja, vi ökar lagret och köper in betydligt mer än föregående år. Vi har ju ett lager som inte blir gammalt, alltså inkurant så. Vi har inte riktigt säsongsmodeller eller årsmodeller, utan det vi har det säljer vi. Mm. Så att vi kommer att spänna bågen ännu hårdare och förhoppningsvis få ett bättre leveransflöde så att vi kan trycka på när det väl, när säsongen väl kommer igång då i mars, april. Så vi är lite säsongsbundna, man ska säga att det är mars till september som är vår säsong. Och då är det högtryck. Mm. Spännande. Jag tänkte lite om du kunde förklara ert förvärv av Lunaform som skedde här under kvartalet. Lite vad som ni såg intressant med det, varför ni gjorde förvärvet och lite vad ni kan utveckla det till. Mm. Ja, Lunaform är ju ett bolag som har varit i branschen 15 år ungefär, jobbar med övervakningsteknologi. Och det är då kameror, rörelsedetektorer eller kameror med rörelsesensorer och IR-sensorer, det vill säga mörkerseende, olika typer av larm. Och fokus har varit att avlasta lantbrukaren eller bonden då, att kunna fokusera på rätt saker och ha kontroll på sin gård när man är där. Och också larm då som gör att man kan övervaka sin både djuren och sin verksamhet. Bland annat stängselskydd, så när det blir en höststorm eller liknande så går stängslet ner och djuren kan då smita. Precis, och då kan du få ett larm till dig. Vi ser ju att bolaget har utvecklas väl, en bra lönsamhet, omsätter 30-35 miljoner. I år går man ner lite grann på grund av corona. Europa stängde och återförsäljaren stängde också. Så att vi ser väl att det är på väg tillbaka. Man har byggt en IoT-plattform som är intressant, där du kan få upp flera larm och sitta som en monitor mot det håll. Det kan både vara personskydd, det kan vara de här kamerorna man har, det kan vara stängsellarm. Också lite grannsamverkan. Många bönder har inbrott, 25% av alla bönder har någon typ av inbrott per år. Så det finns mer att göra och vi tror på övervakningsteknologi. Ja, den branschen tror jag att är intressant. Man har en bred produktportfölj, man har varit i Europa länge. Så det finns mer att hämta där. Men också då att egentligen använda samma teknologi till andra branscher. Vi ser att samma behov finns inom bygg och anläggning eller anläggningsindustrin där du anlägger då vägar och annat där du sätter upp tillfälliga stängsel, också sätta kameror och skydd, men också på byggen. Det är mycket stölder, allt från kablar till maskiner som skäls. Och själva affärsmodellen, är det som ett kameraövervakningsbolag eller? Ja, vi säljer ju produkterna och sen abonnemang, så att det som vi kliver in nu i är ju en SaaS-modell. Du säljer kameran och på det ett abonnemang för att få tjänsten. Vilket gör att vi har idag man har över åren sålt över 120 000 kameror. Och nu har vi väl 5-6 000 som ligger på en prenumerationsmodell. Så att när vi väl får fart på den där så kommer det synas i siffrorna. Så att ett modernt bolag, spännande teknologi, spännande marknader som vi också kan då flytta över till från lantbruk egentligen till andra marknader. Man är inne där och jobbar med De Laval som är ett Tetra Pak-företag. Man jobbar ibland till vissa trucktillverkare. För att sätta kameror på en truck bak, så att säga, som du ser bakåt. Och väldigt mycket olyckor sker på lager
lagerhantering då, för att man backar på någon. Så att det finns, teknologin kan användas på många områden, men sen måste man göra det rätt och riktigt. Alltså, går vi mot bygganläggning så måste vi tänka till ordentligt hur en sån produktarsenal ska se ut. Mm. Så spännande och bra tillväxtmöjligheter. Mm. Intressant. Jag tänkte under förra året i Q4 så gjorde ni en goodwill-nedskrivning rätt rejält. Och nu är vi inne i Q4 igen. Ser ni att en del av den där nedskrivningen kan komma tillbaks nu i det här kvartalet? Eller hur ska vi tänka kring det framöver? Ja, vi skrev ner goodwillen i Linguacom för vi hade ett förlustår föregående år och vi följer IFRS som redovisningsstandard på koncernnivå. Och, vilket innebär då att vi gör så kallade impairment test för varje bolag och ser att den goodwill vi har bokat i böckerna kan supporteras utav den egentligen en femårsriktad plan, kan man säga, för femårsplan. Och nu har vi gjort en jättefin vändning på Linguacom och den goodwillen som du skriver ner kan du återföra. Så att kan vi nu lägga en femårsplan i budget och femårsplan som tydliggör att värdet finns kvar, så kan vi skriva upp värdet upp till 10 miljoner. Sen om vi gör det i ett eller två eller flera steg, det beror på våra revisorer och vår egen trygghet kring bolaget. Men vänder vi tillbaka bolaget till en lönsamhet på säg 7-8%, så kommer vi kunna försvara det gamla värdet, alltså 10 miljoner. Sen om det kommer nu i Q4 eller 2020 eller 2021, det får vi se. Och vi har inte kommit dit än, utan när vi kommer dit så kommer vi kommunicera det. Spännande. Mm. Och sen avslutningsvis, om vi kan förklara lite hur marknaden ser ut, alltså inom förvärvs. Liksom, är det fler objekt som är till salen nu, eller är det fortfarande en liten våtfilt från covid som hindrar där? Nej, men jag tycker att förvärvsmarknaden är tillbaka, kanske inte riktigt som föregående år. Mm. Sen ska man säga att 2017, 18, 19 har varit väldigt bra år. Mm. Tittar man historiskt så har det varit en lite lägre nivå. Och vi har haft väldigt många bra år i svensk ekonomi och även i Europa, USA. Även om det inte var riktigt högkonjunktur så har det varit en stabil situation. Så att där ligger vi lite lägre än 2019, men vi har bra kvalitet på projekten. Vi jobbar väldigt aktivt med att göra fler förvärv. Vi känner att vi är konkurrenskraftiga, vi har en bra modell. Hur vi också, årets bevis där vi ökar omsättningen organiskt 25%. Som förstås de förvärv vi tittar på och diskuterar med de säljarna säger att vi kan utveckla ett bolag tillsammans och skapa värden. För ofta köper vi ju bolagen, vi köper dem till 100%, men vi har ofta tillköpsskillingar. Så att det kan finnas ett, lyckas man bra tillsammans så kan det finnas ett signifikant värde som man delar på. Mm. Så att vi är väldigt aktiva och har flera pågående diskussioner. Mm. Och vår målsättning är att göra minst, vi har sagt 2-3 förvärv per år, men nu säger vi minst 2. Okay. Så att det kan bli fler. Mm. Men det är lite grann tillgången på kvalitetsobjekt. Så, värderingarna ligger kvar som tidigare. Och konkurrenssituationen, är det fler som liksom jagar de här objekten eller detsamma? Tittar man bakåt 2 år sedan så fanns det mycket newcomers. Många som ville göra liknande resa som Sifair. De försvann 2019 kan man säga. Så. Mm. Men nu det är konkurrens och stort intresse, absolut. Så, men vi har en fördel där att vi är branschospecifika och vissa case går till andra som är mer sektor. Ja, och ska vara där också. Men vi, jag tycker vi har ett bra deal flow. Vi kommer att öka våra aktiviteter också proaktivt, att söka upp bolag. Så att få, det är egentligen det som styr vår tillväxt, det är tillgång till bra case. Sen kan det ibland ta tid att landa ett case. Ludafarm började vi i mars, februari-mars, och stängde i oktober. Så att ibland tar det 9 månader. Fast det var också kanske lite speciellt med tanke på pandemin. Ja, så var det. Absolut. Men det kan komma saker och ting som gör att det tar lite längre tid än plan. Oavsett om det är corona eller något annat så ska man komma fram i en diskussion. Man ska hitta varandra och kroka. Så att det får ta sig tid. Man får vara lite tålmodig. Man håller på med sånt där. Ja. Spännande. Stort tack Johan att du tog dig tid att komma hit. Tack för att du tittat. Tack. Hej.